till fredag 1 juli från cirka 10:15 på förmiddagen. Det virkar för mig kanske som om det är feriefreden så har sänkat sig över vagnstunnelprojektet stift här idag. Det kan nog vara att det har matpaus och det är väl mitt i matpausen medan. Jag är lite osäker. Men i alla fall någon av det. Jag har gått ut på ferie där, vet du. Så här på vagnen är det ju. Tja. Lite löje där, lite skiftande där. Det är ju mitt i extremsport BK och sånt. Där har vi ju tält inne på Prästgasland. Ja, det är ju både cirkustält och några mera där. Det har ju varit lite väl uheldiga med vädret här denna veckan då. Det är synd. Men det är ingen som kan styra med det. Ja, så är det är nog så att det är stött färdigt fundamentet in bort i högra sidan där. Sikret här i vänstra sidan. Så det är inte så allvärdigt mycket stöttarbete igen där. Det är taket på den kulverten då. Sen nere där på hade ju fyllt på pulvertaket, fick ett plastra på framsidan där, eller mur. Då begynte jag ju ta form där. Det har nog plötsligt skin sol här på Voss, men det regnar och det är skodda hänger långt ner över gråsia. Och uppe i hangården och hänger grås eller skodda långt ner. Så det är ju inte något ideellt vär för dessa paraglidarna, de ser väl ingenting när de byxar ut. Ja. Så. Men jag får säga god helg, kanske god ferie också.